Jag kan sitta och lyssna på The Flappard fortfarande och tycka att det är kanon. Den som åh, vad fan. Det har aldrig varit en bättre tid att skapa musik än idag. Och det har aldrig varit en sämre tid att skapa musik. Ljud är roligt och musik speciellt. Så att, ja, man blir ju 10 år direkt. Vi gjorde precis Indiana Jones nya, där har vi gjort all Mads Mikkelsens dialog. Så innan du har en kanonlåt, innan du har någonting, så har du inte ens anmält dig till maratonet. Men det är när du har låten, då börjar loppet. Jag kan sitta och lyssna på The Flappard fortfarande och tycka att det är kanon. Den som, åh, vad fan. Det har aldrig varit en bättre tid att skapa musik än idag. Och det har aldrig varit en sämre tid att skapa musik. Ljud är roligt och musik speciellt. Så att, ja, man blir ju 10 år direkt. Vi gjorde precis Indiana Jones nya, där har vi gjort all Mads Mikkelsens dialog. Så innan du har en kanonlåt,